Okay, nästa. Folkmängden f av x i en kommun förväntas öka exponentiellt enligt formen här nu då, eller funktionen. F av x är lika med 24 000 multiplicerat med 1,04x, där x är tiden i år efter 2010. Så i A där då, vi ska svara på de frågorna. A där, vilken var folkmängden år 2010? Det betyder att det är x är 0. Så om vi har f av 0 är lika med 24 000 multiplicerat med 1,04 upphöjt till 0. Och den här blir 1 ju. Varför det? Därför att alla tal som är upphöjt till 0 är 1. Så har vi 24 000. Okej. Okay. Stycken. Eller invånare. Invånare. Okej. Okay. B. Med hur många personer förväntas folkmängden öka under året? Under det första året. Okej, så det betyder så här. F av 1 är lika med 24 000. Multiplicerar med 1,04 upphöjt till 1 eller ingenting. Ni kan ta bort det också. Jag vill bara visa att det är upphöjt till 1. Så skriver det. Det går bra att ta bort. Okej. Då multiplicerar vi den så får vi 24 000. 960 invånare. Okej. Okay. C. Vilken folkmängd bör kommunen ha år 2015? Så har vi F av 15 där. Så får vi 24 000. Och det blir med 1,04 och på till 15. Så får vi... nej. Förlåt. Det var mitt fel. Det ska inte vara 15, det ska vara 5. Därför från 2010 där, står där. Så 2010 till 2015 är 5. Så får vi 29 000. Cirka 29 200. Kan jag tänka. Att de skrev i eran facit, men jag ska kolla lite senare. Ja, jag kan kolla det nu. Ja, cirka 29 200. Okej, okay, och sen D. Med hur många procent ökar folkmängden varje år? Då ska man titta på den där. Så 1,04 är förändringsfaktor. Alltså från 100 till 104. Så det. Ökningen är ju 4%.